God dagens! Hej och hej och välkomna till ännu en ny vlogg. Imorgon så ska jag och min kära mor och far åka till Mallorca. Så jag tänkte göra en liten vlogg på resan dit och så här första dagen typ. Men om jag ska vara ärlig så är jag inte ens taggad för jag är så jävla förkyld. Alltså jag trodde typ att jag skulle få halsfluss och det känns som jag hade feber och ja, stackars mig. Nej men det blir ju kul ändå såklart, men jag hade önskat att jag inte vore sjuk. Och min hud har blivit helt konstig. Alltså jag har fått massa finnar som gör jätteont. Så jag känner att det inte går så bra för mig. Filmar jag nu? Okej, jag har varit och köpt en riktig kamera. Jag har ingen aning hur det ser ut nu. Ja, jag åkte till Eleganten med pappa och köpte en kamera. Så jag har varit och köpt den här. Jag kan ingenting om kameror. Men det här är Sony Cybershot DSC-RX100M3. Om ni säger något något. Så ser den ut. Jag är jätteovan vid det här. Fokus. Jag filmar ju alltid med. Jag försöker filma, här kan jag vara tysta. Det är jättefint. Imorgon 28 grader. Ja, jag köpte i alla fall en kamera. Och jag köpte ett minneskort till. Det här skulle vara bra tydligen. Kameran gick på 5000 och den gick på 500 tror jag. Så jag är skittaggad nu på att filma. Älskling, vad tycker du om att jag köpte en kamera? Växande molnighet och sol, det är den varierande. Säger du? Bra. Bra? Nej. Nej. Ja, ja. Jag är jävligt nöjd i alla fall. Men nu måste jag landa den här. Ska vi se om vi löser det. Ser du bra där det är, eller? Nej, jag ser inte att jag såg. Det är ju så här autofokus. Jo, men just nu. Fokusera på mig. Kan man inte göra något sånt här? Så här gör vi youtubers. Nej. Jo, kolla. Wow. Hallå. Det är lite seg, men man kanske kan typ ställa in det. Jag fick en så här tjock. En så här tjock instruktionsbok som jag aldrig kommer läsa, känner jag. Det kanske är bra. Så nu ska jag filma med denna. Mimi. Ja? Alla hasar ner på mig så här. Ja. Åh jävla. Ska vi se om man stänger av den här då? Den filmar inte än va? Nej. Jo. Jo, det gör den. Ingen aning vad jag håller på med. Som vanligt. Hej gumman. Hej gumman. Är den andra där? Hej. Nu ska vi åka och köpa någon så här typ liten väska till kameran. Så jag inte går med den bara så här. Hej pappa! Ja. Vad gör du? Jag jobbar för en bättre miljö. Hur känns det att vi ska iväg idag? Känns det bra? Jajamensan. Är du taggad? Ja. Vill du inte vara med på YouTube eller? Men, du vet att... Vad heter det? Jag är inte riktigt så van och så mig. Cool som du. Så jag, ja, nej. Nu får du sluta filma, Evelina. Okej, okay, hejdå. Tycker du det är värt 4000 spänn? Ja, det är det väl. Om du vill ha den så. Mm. Du vill det? Mm. Men du har inte pengarna nu. Nej, men jag köper på onsdag då. Mm-hmm. Fast då har jag bara halva min lön kvar. Då ska jag köpa en jacka för 2,2. Pengarna bara flyger iväg. Jag köpte bara en sån här lite mer simpel väska. Kände att det var bättre. Den andra var så komplicerad typ. Så den fick det bli. Alltså jag är så ovan. Man vill ju kolla upp här. För jag har ju, om man ser inte ens, den där. Dennis håller på att packa upp sina grejer. För han ska bo här. Under veckan som jag och pappa är iväg. Så ska han ta hand om hunden och marsvinen.
Så jag tänkte att jag får väl packa klart nu, för vi åker ju om några timmar. Så det är väl på tiden. Så ska jag testa min sån här som jag köpte i Ullared. Kommer du sakna mig, älskling? Nej. Jag är arg på det. Varför då? Du bara åker ut. Ja, men jag beställde ju, eller vi beställde resan innan vi kände varandra. Nej, det är bara ljud. Nej, det är sant. Nej. Det är klart jag kommer sakna dig. Jag vet. Varför ska du alltid vara sån när jag filmar? Nu filmar jag inte längre, så nu kan du vara ärlig. Va? Jag filmar. Men jag sa ju att jag kommer sakna dig vidare. Nej, för jag stängde av då. Va? Ja. Ja, jag tror du rörde på fort. Nej. Så spela om igen då. Okej. Så, vad kan du säga? Det är klart att jag kommer sakna dig. Jag filmar det hela tiden, älskling. Jag filmar fortfarande. Jävlar. Åh, det smöt inne med den. Åh, så gott. Oh. Den ansiktskam jag köpte till honom luktar så jävla gott. Jo. Älskling. Jag ska packa lite. Vad gör du? Toalettpapper till Dennis. Så han har någonting att visa. Hej. Hej. Rogers kallingar. Som äntligen har kommit ut. Han har lånat pappas kallingar. Okej. Okay. Vad? Så de kan du ge pappa. Är det pappas? Ja. Som Dennis har lånat. Jag har köpt tre doser. Jag har köpt tre doser snus, mamma. Nej, det är så onödigt. Jag har köpt två stockar. Ja, men du är ju ännu mer onödigt. Skojar. Det gjorde jag förra månaden dock. Du sa att du sa en stock i månaden. Ja, men jag köpte två. En och en halv faktiskt. Ursäkta? Ja, men jag har ju inte snusat upp de andra för de är så äckliga. Hej! Hej tjejer! Oj, så gott ni har fått. Då åker vi! Pappa glömde sina hörlurar självklart. Och så sa han, lägg in grejerna i bilen så länge. Men han öppnade ju inte bilen, så nu står vi här. Gulligt! Jag ska åka med Dennis i hans bil. För att jag vill vara med Dennis. Ja, vi vill vara med Dennis. Jag kommer sakna dig, Dennis. Ja, det kommer jag sakna henne. Det kommer jag sakna henne med. Ja, det hade jag inte orkat. Ännu en gång. Känner du igen? Vad sa du nu? Så känner du igen? Tack så mycket, älskling. Det var snällt av dig. Det känns så dumt att ta fram en stor kamera. Köpte du bara vatten? Nej, jag har öl. Jag tänkte på planet. Aha. Ja. Nu åker vi, mami. Ska vi låtsas nu att det händer någonting i flyget? Alltså, jag kör. Det blir 1, 2, 3. Ja, det kommer min, för det är Dennis Lundgrens klistermärke. Vi vet inte vart vi ska. Alltså, det var så att, varför får jag inte fokus? Det är inte säkert att du får ta bilder med flygplatsen. Får man inte? Nej, det kan vara. Okej, vi hörs på hotellet. Vårt hotell var det första. Pack.
Vi var alltså där nyss i receptionen. Men nu ska vi till en helt annan del. Ska vi inte in där? Så jag vet inte riktigt vart vi är. Ja, i den delen. Det är jäkligt varmt. Och förkylt. Ja, oh, vi har botten. Åh, yes. Oh, kolla gräshoppan, mamma. Okay. Yes, thank you. Åh, oh, så stor. Oh! Thank you. Oh, thank you very much. Thank you. Fan, den flög. Tjena. Hej, kompis. Kan du gå iväg? Oj, oj, oj. Oh, här var ju ett sovrum. Toalett. Men vad fan ska jag sova då? Det var ju bara en säng där. Pappa, vad ska jag sova? I bäddsoffan där. Nej, ska jag sova i bäddsoffan? På riktigt, det får du eller mamma göra. Nu ska vi nog packa ihop och sova. Har jag trampat något? Nej. Mamma och pappa har alltså fått ett helt eget sovrum. Jag ska sova på en jävla bäddmadrass, så jag fick inte ens täcke eller påslakan. Åh, oh, nu skulle du inte vara så bitter. Nej, men det är ju fan inte schysst. De har inte ens bäddat hos oss. Nej. Det tycker jag man ska göra. Vi får be om handduk också. God morgon. God morgon. Är du riktigt vaken än? Fan. Åh, oh, herregud, jag är så jävla förkyld. Men nu ska vi käka frukost. Yeah! Det är lite halvmulet just idag. Ja. Oh. Vi ska se om vi hittar frukosten. För jag vet inte vart den är. Vi får se, man inte mitt ansikte. Ja, men hallå. Det är ingen fokus på mig. Vilka stora strappsteg, mamma. Det går ju att operera. Ja, sant. Så mycket folk det här. Ja, det fanns en hiss också, den kunde vi tagit. Och kolla där, det ser ut som en djur. Ja, det är det. Ja. Den. Nu har vi hittat den. Ja, ute, frukosten. Ja. Säker. Vadå, säker? Ingen frukost är ute, det måste ju vara den. Ska du käka det, pappa? Vad sa ni att det? Det är okej. Ska han bara äta det? Kolla min frukost. Mammas. Men vad är det han äter? Det är för fan vindruvor med ost, typ. Han blev pyttig när han kom hit. Vi kan ja. Gå ner. Ska vi gå ner i stranden? Ja. Är det stranden? Ja, nej. Nej, det är inte stranden. Nej, det är inte. Det är inte vatten där ju. Åh, oh. Oh, kolla. Ska vi gå på bron här? Vänta lite, nu får jag en bild på er när jag kommer fram till kusterna. Mm. Är ni beredda? Slå jämte varandra kanske? Står hon med kameran? Ska du ta på pappa eller? Jag vill gärna ha... vad fan, det var jag själv. Snälla pappa, kan du åka på linbanan? Jag kan du det? Nej, öppet. Nej, det går sönder då. Nej, det gör ni inte. Han vill. Då ser vi vad det står. Thank you.
sidan. Och badat lite. Poolen är precis där, där vi bor typ. Så vi har varit inne och tagit på oss kläder för att vi ska gå och käka lite lunch, tänkte vi. Flamingo! Vi har käkat nu. Vad tyckte du om maten, mamma? Ja, det var inte så gott. Det var okej, men det var bättre i Turkiet. Ja. Faktiskt. Jag är mätt. Det är huvudsaken. Ja. Ja, vilken supermarker ska vi till? Den eller? Flamingo. Du får bestämma. Vi ska kolla lite i den här supermarketen. Supermarketen. Men jag håller med här, Bini. Vill du inte följa med? Mamma hänger med. Jag är inte hennes avdelning. Nej, de kan du inte köpa. Varför inte det? Du kan köpa sådana rosa som jag typ. Nej, för fan mamma. Rosa? Köp i så fall typ. De var ju lite mer diskreta, men de var inte heller så snygga. Köp sådana som jag. Alltså, ja. Men här, mamma, har du? Här har du snyggare tofflor. Såna är ju moderna, mamma. Fluff. Men hårda. Ja, sant. Ja, jag vill ha större fluff. För jag är en fluffa. La, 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 la. Bajs. Akta, det är bajs. Nej! Jag har sagt att vi kan vänta till imorgon. Vill inte mamma. Jag tänker nu har vi semester. Kan vi hålla oss här idag? Men Lina, vill du så imorgon går vi ner på havet. Jo, imorgon. Jag vill åka till havet nu. Imorgon. Första dagen kan vi hålla oss här. Lära känna till närmiljön. Nej, men vi kan väl snorkla lite. Ja! Imorgon. Ja, vi det vill jag göra. Imorgon. Nej, idag. Yay! Okej, okay, Vinny. Oh. Kolla den pelikan, så goda. Så goda. Peppar pelikan, pennet. Så goda, så goda. Hur går det, pappa, där bak? Det går bra. Det var lite bära. Ja, jag också. Jag med. Det är synd att folk har betalt för solsängarna här nere. Det är ingen som gillar det. Vi betalar väl inte för solstolar, vi har inga kontanter. Jo, mamma! Vet du vad det betyder? Ja, det vet jag. Jävlar! Jävlar! Vi som har med snorkel och bara, nu ska vi snorkla! Nej, det är en sån röd grej där. Det blev inget badande på stranden för det var ju skitvågigt. Men vi är tillbaka på poolen och ska bada här. Och jag har blivit så himla hes och jag kan prata längre nu. Fokuserar den aldrig på mig? Jag tog en lite tupp nu för att jag har ingen röst kvar. Men nu är den lite bättre i alla fall. Mm. Så vi ska gå och käka kvällsmat. Klockan är... Ja, vad är den? Du kan det här med att vlogga pappa, säga vad klockan är och grejer. Kolla precis, jag redan glömt det. Nej, men jag får se mycket mer jag pratar för att jag har ingen röst. 19:49 är klockan. Det är bra mamma. Och där, ska de kanske sjunga, kolla. Ja.
Gracias. Gracias. Och med röst håller ju inte längre. Ser du vad jag beställt? Formosa och rika? Ja. Va? Ser du vad det är? Bland de här? Nej. Nej. Ja. Fick man sådana? Oj. Mm.